Tjena Håkan, tack än en gång. Var är du? Där, så. Allur! Jag vet fortfarande inte hur jag uttalar det. Så den kommer nog ha hunnit sälja slut innan jag vet hur man säger vad den heter. Eller hur man uttalar det. Allur. Allur. Så. All right, vi kör igen. Det här känns absolut som en jersey. Första. Och det här också. Ska bara se om det är auton. Nej, då kör vi. Tänkte vi ska smyga. Få fram det bästa sen. Tavares. Sen har vi top 50. Kevin Stenlund. Teiro Hirose. Rookie jersey. Jack Hughes. Rookie card. Abramov. Sen har vi en short print. Pink Diamond. Trent Frederick. Oh, nice. Quinn Hughes. Red Rainbow Rookie. Adam Fox. Adam Fox. Top 50 Cale Makar. White Rainbow, Joe Pavelski, Suzuki, Rookie och Coolman, Rookie. Base, base. Sen har vi Max Verano. En öppen nej. For the record, Lundqvist. Lundqvist. Philip Myers, men vi har en Cale Makar. Ooh, jag skriver det till dig. Ooh, skriver bara så du får bita dig i läppen en stund till. Jag ska bara topploada den schackan. Träff deluxe. Jag tror det. Jag tror det är en riktigt bra träff. Cale Makar. Nu svettas du det. Ram Pitlick. Jimmy Schultz, top 50. White Rainbow, Drew Doughty. Mikhaev. Base. Och Joel L'Esperance. Joel L'Esperance. Point, Lincoln. Tre base. Short print, Erik Brandström. Short print här. Sen har vi Ekman Larsson, Red Rainbow. Och base. Här har vi jersey. Japp, man känner det, de är mycket tjockare. Top 50, Carl Grundström. Sen har vi Jake Gensel. Jersey. Och base. Massa base. Där har vi han igen. Vanliga rookie Makar. Sen har vi en trevlig on the ice. Open ice menar jag. Austin Matthews. Kul. White Rainbow, Panarin, Farabee rookie och Grundström rookie. Men för jävla bra ändå, men för jävla bra. Laddar upp ASAP.